Vet vi om det är rätt kille? Frågade Vance. På hans Facebook-sida står det att han var i armén under Kuwaitkriget. Och han har till och med lagt dit namnet på patrullen han ingick i, sa Julie. Hon visade Roby som nickade. Det är rätt sigel. Enligt profilen jobbar han som platschef på SunTrust Bank. Det finns många SunTrust-kontor här i trakten, sa Vance. Står det vilket? Nej, men hans intressen är skjutvapen, fotboll och matlagningstävlingar där han lagar chili. Han har 29 vänner, vilket inte är mycket. Men jag vet inte hur länge han varit med på Facebook. Och han är ju väldigt gammal. Han är bara 50, påpekade Vance. Julie ryckte på axlarna. Väldigt gammal, jag sa ju det. Jag hittar inget här på sidan som förklarar varför alla de här människorna är döda. Hur är det med Cassidy, sa Roby. Julie tryckte ner några tangenter och sidan laddade. Nej, det finns rätt många, Jerome Cassidy, sa hon. Hon lät blicken följa sidan och scrollade neråt. Jag ser inte direkt någon som tagit med militärtjänstgöring eller adressen du har. Åtminstone inte på Googles första sida. Jag kan titta närmare på var och en av dem. Prova med Van Buren. Det är inget vanligt namn, sa Vance. Julie gjorde som hon sa. Sidan laddades upp. Många fler än man skulle kunna tro, sa hon. Det tar en stund att gå igenom dem. Vi kan inte vänta, sa Roby. Vi måste sätta igång omedelbart. Han hade kört in bilen i ladan. Redan lastat fordonet med utrustning från bunkern under ladan som han trodde att de kunde behöva. Han visade Vance eldvapnen i baksätet. Hon rörde vid en MP5 och sneglade på ett Barrett-gevär som kunde bryta igenom en bepansrad Hummer.